Hur tyckte du var att vara med på Allsången? Det var jättekul. Det är en jättehärlig stämning här ute på scen. Det var fint väder, jättemycket folk här och jättemånga hemma som tittar. Så det var jättekul. Jag är jätteglad. Vad är det som är så speciellt med det här programmet? Jag vet inte. Jag tror att folk tycker att det är kul att man får sjunga med. Man blir glad av att sjunga. Det är en bra liksom, terapiform kan det till och med vara att sjunga i kör. Så det är liksom, kroppen mår bra, själen mår bra, det är kul att sjunga. Hur kändes det att köra din schlagerlåt efter Melodifestivalen? Det kändes jättebra. Jag älskar den låten mer och mer för varje gång jag hör den. Så det kändes jättebra. Vad kommer hända i sommaren? Jag åker ut på turné med mitt band. Och så gör jag lite grejer själv också. Jag gör Rix FM-festival, Sommarkrysset, Lotta på Liseberg och massa kul. Vad är det du ser fram mest emot? Alltså efter det här har varit jättekul. Så är det nog bara att få komma ut och få turnera. Det är första gången jag gör det. Jag har hittills gjort 2 spelningar så jag har fortfarande mycket att lära. Och det ska bli jättekul att utvecklas och få känna på turnélivet.